God morgon och välkommen till vår första YouTube-video. Det är jättekul att ha er här. Idag har vi planerat att avnjuta en gemensam fin brunch. Någonting som vi brukar göra när vi är lediga samtidigt, vilket är tyvärr inte så ofta. Men idag är en sån dag och ni ska få följa med. Och under brunchen så ska vi passa på att svara på några av de frågorna som vi oftast får av er följare. Efter det ska jag och Rasmus åka iväg på ett alla hjärtans dag-firande på Haga slott. Så häng med! Jag har ingen aning vad jag ska säga, men jag bara pratar på så blir det bra det här. Jag och Rasmus firade inte alla hjärtans dag för att vi ska göra det idag istället. Och jag tänker att ni ska få följa med. Ahmo står i köket nu faktiskt och lagar lite brunch till oss. Och så får frugan göra sig fin samtidigt. Det är life. Tips till alla tjejer där ute. Skaffa en man som älskar att laga mat. Det är fucking jackpot. Jag har varit otroligt trött de senaste veckorna, för det har varit så himla mycket intryck och ja, utmanande kan man säga. Jag är inte riktigt vant mig vid uppmärksamheten kring programmet, även fast det har gått en månad. Och samtidigt så känns det också som att the Love is blind dust is starting to wear off. Ärligt talat så tycker jag att det har varit ganska jobbigt. Det börjar trilla in en hel del elaka kommentarer på mina sociala medier. Folk kommenterar mycket på mitt utseende och min karaktär och predikar vad jag borde ändra med mitt utseende och vad jag behöver ändra i min personlighet. Hur jag brister i hundägarskap, som vän, som allt möjligt. Jag skulle inte säga att jag tar åt mig, för jag är väldigt klar i vem jag är och väldigt medveten om mina egna brister. Också mina bästa delar såklart. Jag förstår liksom inte varför folk behöver vara elaka. Jag fattar liksom inte. Det gör mig faktiskt ledsen, för jag tycker att vi människor är kapabla till så mycket bättre saker i livet än att trycka ner varandra. Så känner jag. Men. Jag kanske vänjer mig, vem vet. Där är Rasmus. Hej, hej. Hej. Jätteklart med frukost. Ser ni? Kolla vad han har fixat och donat. Vem är det som är frukostmästaren i hushållet Det är egentligen? du som gör mycket bättre frukost än vad jag gör. Men jag har försökt. Jag har gjort en donut. Jag har köpt en donut. Men det är med en donut. Vad är det där för läpp? Jag blir alltid lika chockad när jag inser att mitt ansikte inte godkänns av din Face ID. Alltså jag testar ju varje gång och bara, nej fan, inte den här gången heller. Nej. Fy fan vad gott. Medan vi äter så ska vi passa på och svara på lite frågor som vi har missat att svara på innan. Hur känns det att Rasmus friade till dig i kapslarna? Rasmus friade ju inte till mig. Alltså han friade ju av symboliska anledningar på revealen. Till Kimberly, ja. Det var jag som gick ner på knät till Rasmus, om någon missade det. Och det gjorde jag för att jag inte tycker att det måste vara en man som gör det. Jag tyckte det var helt underbart. Plus att jag faktiskt fyllde år den dagen. Så att det var ju min födelsedag. Och du friade till mig. Och det var ju helt underbart. Jag var ju hur glad som helst. Alla tecken var där att det var jag som skulle göra det. Och jag ville göra det. Jag skrapade mitt knä och var så jäkla nervös innan det. Slidade du fram? Tog sats från soffan? Det man inte fick se var att innan jag skulle gå in och fria så stod jag med tjejerna i loungen. Och bara, hur fan friar man? Nej, men jag har ju klänning på mig. Tänk så visar jag hela murran. Så jag stod och övade. Kanske inte krävs så mycket mer än så. Bra jobbat. Det har också kommit in en fråga om när vår anniversary är. Och om jag har planer för det. Och det är ju, det är snart. Jättesnart. Det kommer jättesnart. Vad Det snabbt är det ju går. 29 april. Vi har inte gjort några planer. Har era ex varit lika med dem ni nu gifter er med? Nej, det skulle jag absolut inte säga.
Inte någonstans. Jag tror det kan vara lätt om man har en viss av karaktär man söker. Om man går på utseende som man normalt sett gör när man dejtar. Så är det ganska lätt att falla tillbaka på det. Ja, men jag gillar den här typen av utseende och den här typen av liksom, hårfärg eller vad det nu kan vara. Men vadå? Inte dina ex-snygga blondiner. Nej, jag var brunett faktiskt. Men strunt i det. Nu fanns ju inte de kriterierna. Nu har du snygg blondin. Just det. Du är raka motsatsen till alla mina ex på de flesta sätt. Men en sak har du gemensamt med dem. Okej. Och det är det där med det känslomässiga. Att inte kunna riktigt, vad heter det? Att jag är den emotionella i relationen. Aha. Är inte det lite generellt då, kille och tjej, att det brukar vara så? Ja, så är det nog. Ja, det är faktiskt. Jag tror faktiskt att det kan vara ganska starkt kopplat till typ könsroller. Men annars så är du är absolut den mest kärleksfulla och omtänksamma och samtidigt väldigt drivna personen jag någonsin har varit med. Jag tror att för mig hade det varit så här, men det är lite som att jag hittade typ allt jag sökte efter i dig på riktigt. Jag tror inte att man kan känna att man har full pott i en relation hela tiden någonsin. För relationer är ju föränderliga. Ja, och man är ju inte alltid samma person heller. Alltså ibland kan jag vara den glada, positiva och ibland kanske jag också är den ledsna och sura och så här, svår att nå fram till. Så att man är ju också olika individer i sig själv. Ja, men sen är det också så här, jag tycker ju att alltså, utvecklas tillsammans i en relation. Att så här, våga ifrågasätta sig själv och sina gamla mönster och tankebanor och finna den tryggheten i relationen att få göra det och reflektera liksom. Det är ju typ en av de bästa sakerna med en relation. Vet du vad den största skillnaden är alltså, med dig om jag jämför med mina ex? Nej. Det är att jag är 110% mig själv med dig. Jag känner som att jag alltid förut har försökt vara typ lite annorlunda. Bara för att möta ett typ av krav. Så man har försökt att vara... Det har inte känts som Rasmus 100%. Nu känner jag att jag är Rasmus till 100%. Och du accepterar mig för den jag är. Jag känner exakt samma sak. Sjukt att du säger det. Jag har aldrig kunnat vara mig själv fullt ut med någon heller förut. Det har alltid behövs vara någon del av mig som jag har känt att jag behöver typ hålla hemlig. Eller... Tona ner. Ja, för att inte vara too much eller trötta ut den andra. Eller... Ja. Så ditto. Ditto. Inte gullig. Och jag är mätt. Du har ju munken kvar. Guldmunken. Ja, det är jag snart det. Jag har faktiskt tagit guldmunk. Det är det. Den har man inte haft sex på ett år. Det är 10 år. Ett år. 1 år? Har du inte haft sex på 1 år? Var det när du var liten eller? Under 10 eller? Det var faktiskt efter min senaste relation. Innan dig. Innan mig? Är det så? Var du 1 år orörd? Sen dejtade jag en person där. Men innan det då? Och sen var det han. Och sen, men det, innan det? Nej, det var... Så sen var det resan jag gjorde det också. Och sen den där festen. Ja. Nej, det var efter den senaste, alltså så här, officiella relationen då, kan man säga. Då allt gick verkligen åt helvete. Då kände jag bara så här, okej, I'm doing this wrong. Jag måste hitta mig själv. Inte hoppa in i en ny relation, för att jag ska vara ärlig, när jag var yngre, då hade jag lite av jag var lite av en seriedejtare, för jag vet att jag tyckte inte om mitt eget sällskap under väldigt många år, och då var det typ att jag sökte en falsk trygghet i andra personer och hade väldigt svårt att vara ensam, för att det blir så när man inte älskar sig själv. Men efter den relationen, då fick jag en väckarklocka, alltså någonting bara, polletten trillade ner. Det var en person som inte var snäll mot mig alls. Och på en nivå som jag sa att jag aldrig skulle tillåta en relation. Men då bestämde jag mig bara att jag ska ha en riktig så här single year liksom. Och det bästa är också att jag hade Dexter. Så det här behovet av närhet och kärlek, det uppfyllde ju Dexter. Så jag la jättemycket tid på honom. Vi körde liksom agility och lång promenad. Alltså han var verkligen min så här största supporter. Och jag menar, det andra, det löser man med andra medel. Tjejer vet. Nej, och då... Nej, men jag fokuserade bara på mina vänner. Och så
Och så fokuserade jag på vad jag vill göra. Så att jag började ju plugga. Jag pluggade klart mina gymnasiebetyg för jag bestämde mig för vad jag vill göra i livet. Och det är att bli inredningsarkitekt och möbeldesigner. Så då liksom insåg jag att jag sökte trygghet i relationer, så intalade jag mig själv. Fast det jag egentligen gjorde var att jag distraherade mig själv med relationer. Och jag drogs ofta till personer som hade mer issues än mig själv. För att då slapp jag typ tänka på mig själv. Så René, shoutout till min bästa vän René. Hon sa ju till mig vid flera tillfällen på att jag förlorar mig själv med mina relationer. Att jag tappar min personlighet liksom, och jag försvinner lite. Att hon hade aldrig sett mig lycklig i en relation förrän hon såg mig med dig. Så jag ville verkligen jobba bort det. Och då bestämde jag mig att nej men det här året så ska jag inte träffa någon. Jag ska inte ligga med någon heller. För att det är inte värt det. Och det hjälpte mig jättemycket. Så till alla som mår dåligt, sluta ligg. Ta ett sabbatsår, skaffa en batteridriven pojkvän. En, två, tre. Det är såklart jättemånga som undrar över om jag ska skaffa barn. Och det är okej. Mycket vill säga att vi är öppna för idén. Och att vi vill inte planera det. Utan om inshallah ska stoppa in någonting i din ugn, så säger han välkommen. Jag hörde det där, va? Rasmus är Sveriges mästare på att använda uttryck han inte vet vad de betyder. Helt fel sammanhang. Okej, nästa fråga. Hur mycket läser ni om er själva online / lyssnar på poddar? Det är ju mest du som är i poddar och online. Så jag lyssnar på dig och läser det som kommer upp. Jag uppfattar frågan som att hur mycket vi söker efter, vad som skrivs och sägs om oss. Jag undviker att gå in på kommentarsfält på alla ställen förutom mina egna kanaler då. För jag tycker att folk är så elaka. Vi försöker hålla det på en hälsosam nivå, tror jag. Inte lägga för mycket vikt i det. Du har ju den magiska förmågan att bara stänga av liksom och inte bry dig. Det är en superkraft. Men det är verkligen en superkraft. Och det är också en sjuk tillgång till mig som inte är så. Tass. Varför sitter han på min stol? Hallå, min plats. Hoppa ner. Ska vi köra några frågor till, eller? Jag tror att ni hade kunnat träffas och blivit ett par om ni typ såg varandra på stan. Ja, jag säger ja på det. För jag hade garanterat raggat på dig om jag gick förbi dig på stan. Inte innan experimentet. För att jag har aldrig dragits till den som låter mest i rummet. Tror jag låter mest i rummet när du hade träffat mig liksom innan. Du lät definitivt mest av killarna i kapslarna. Gjorde jag? Jo. Nej. Jo. Ja. Lät jag mest? Hur då? Ja, men det är det som syns och hörs mest i ett rum. Vad var det viktigaste terapin gav oss? Jag orkar inte prata om det. Nej, okej. Inte idag. Nej. Ska vi ta en annan fråga då? Eller? Ja. Om du fick chansen att gå tillbaka och göra om allt, skulle du fortfarande välja Rasmus? Ja. 150%. 150. Kan du snälla bekräfta att det var äktenskap på riktigt i Love is Blind? Min syster vägrar tro. Och ja, det var väldigt äkta. På riktigt. Det kan vi bekräfta. Vi är gifta. Älskar bröllop. Where do you want to travel together? Oj, massa ställen. Vi har väl sagt att Italien var ju en första punkt. Och det har vi klarat av. Och jag tror att vår nästa punkt är väl ännu längre bort. Vi vill väl typ till väldigt varma ställen. Kanske lite Thailand. Jag har aldrig varit utanför Europa. Jag tror att inför nästa vinter eller höst så blir det Thailand, Filippinerna, Bali. Are you pregnant? And we can say yes, she's very pregnant. Sluta skämta om sånt där. Ursäkta. Var det en fråga? Are you pregnant? Usch. Alltså, vem fan frågar något sånt? Disneyland 23.
Hur ser era framtidsplaner ut, säg om 5 år? Då är jag 35. Då har vi 2 barn. Jag ska ploppa ut dem en efter en, tänker jag, förutsatt att min kropp tillåter det. Jag har mitt företag rullandes och förhoppningsvis... Jag vet inte förhoppningsvis. Jag vill ju bli möbeldesigner i slutändan. Det är det som jag älskar mest. Jag vill ha hus i skogen in till Stockholm. Gärna lite utanför stan, men ändå nära Intercity. Och sen en sommarbostad. Vad jobbar du med nu, Chrissy? Jag jobbar som butikssäljare och inredningskonsult på ett välkänt möbelföretag som jag inte tänker outa här. Och sen så jobbar jag som inredningsstylist på mitt egna företag som heter Kind Design. Var ni tvungna att dölja äktenskapet för omvärlden innan programmet kom ut? Nej. Alltså vi fick inte posta något på Instagram och sociala medier och inte skriva ut att vi har ändrat namn och Vi var väl lite mer rädda för att vi skulle vara mer reserverade än vad vi behövde vara. Men alltså, vi var ju ett gift par och vi levde vårt liv som vanligt. Det enda vi inte gjorde var att outa oss på sociala medier. Why always the gold wine glasses? för att de ska kunna klippa utan att ni förstår hur lång tid det har gått mellan klippen. Så jag kan säga att du är väldigt söt med så här mycket vin i glaset. Sen kan jag säga att du är väldigt oskön med så här mycket vin i glaset. Sen kan jag säga att du är väldigt söt igen med så här. Ja. Och så kan man klippa ihop det hur de vill. That's why.